Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Not So Berry. Tror du gör det? Men, det är så typiskt. Jag hade inte checkat om mikrofonen var på, som ni kanske hör. Så här låter den här mikrofonen på. Och jag hade förstört, alltså det är någonting, det förstör hela skärmen. Jag fattar verkligen inte. Ja, jag är jättebesviken. Och jag har varit så stressad i det sista, för jag berättade i den här videon också att anledningen till att det inte kommer så mycket videos är för att jag jobbar så mycket. Jag ska jobba varje helg nu i november och de flesta i december typ. Och sen den 26 december får jag julledigt. Så jag vet faktiskt inte. Det var dumt, den här videon. Jag vet inte vad jag ska göra. Det roligaste som hände var att vi fick vår lilla igelkott. Och ni måste hjälpa mig att döpa honom, eller henne. Jag vet faktiskt inte hur man ser om det är tjej eller kille. Men han är väldigt söt i alla fall. Jag ska se om jag kan rädda några klipp på honom här. Vi följde med Sol till skolan. Alla hennes vänner var borta, så det är ingen av dem som är där. Och det var lite tråkigt. Men inget spännande hände där. Hon är en A-elev. Så hon kan faktiskt sluta skolan om hon vill i förtid. Så jag vet inte om vi borde göra det eller vad som händer. Garnet mutade någon på lite pengar. Fick några extra kyssar. Nu tror jag vi har kysst 6 eller 7 stycken. Det börjar bli många. Men det är ju bra för att hon behöver kyssa 10 stycken innan hon kan gå vidare i sin livslånga önskan. Det var väl ungefär det som hände idag. Sol snaggade lite mer med Linnea också. Gullungarna. De gick till tillgängnat och köpte varsin. Nej, inte varsin. Sol köpte en ny outfit. Och hörni, jag vet inte. Det var riktigt olyckligt det här. Jag säger också i videon att jag är så glad för att vi nästan är 400 prenumeranter. Och det är ganska många det. Jag hade 25 prenumeranter i nästan typ ett år. Och så började det ticka på lite grann. Och så bara, wow, 30 prenumeranter, det är helt sjukt. Och sen kom, jo det var lantliv-videon. Då började det komma några på riktigt. Och så fick jag 100 prenumeranter. Och jag bara, alltså what? Och nu är vi nästan 400. Och det är så sjukt för mig. Hoppas vi blir fler. Jag tänker att vi kanske ska göra lite andra videos på kanalen också. Och inte bara spela. Kanske lite vlogs. Jag ska fråga mina chefer om jag får filma lite på jobbet, för det var roligt att ta med er. Jag jobbar ju i Norge också, så det är ingen av våra gäster som kommer se videon förhoppningsvis. Så jag tror inte det ska vara så farligt. Då kan jag filma när jag lagar lite kaffe och lagar lite boba tea och lagar lite mat kanske till och med. Vi är ju nu restaurang på dagen och så blir vi lite mer restaurangbar på kvällen. Så det hade varit faktiskt kul. Jag har inte tid till att spela in en ny Not So Berry video idag. Så det är därför det inte kommer någon. Och jag är jätteledsen. Men nu har ni i alla fall fått en liten update om vad som händer. Vad som händer i videon. Vi ska försöka visa lite filmer om den gulliga, gulliga igelkotten. Åh. Hjälp alltså. Det är så himla typiskt. Just det, jag klippt mig också. Vad tycker ni? Det blir lite lockigare nu när det är så kort. Jag klippte mig själv i ett moment of weakness här en dag. Det var inte weakness. Jag vet inte, jag får bara för mig till att jag vill klippa mig och så bara kan jag inte hålla mig. Jag kan inte hålla mig. Okej, men tack för att ni kollade på den här dumma videon. Så hoppas jag att nästa video blir Not So Berry. Och så har jag ju ett par andra som Monster High ska jag spela in också. Jag måste bara hitta någonting att prata om. Kanske ska jag prata lite om julen och vad som kommer hända. Med Stanley och min pojkvän och min familj och vart vi ska vara och sådär. Jag hade faktiskt kunnat prata lite om det. Det är mysigt. Vi har många julplaner. Ni får ta hand om er så snackas vi i nästa video. Som skulle vara denna. Ja, whatever. Ha det.